hjärtligt välkomna. Det här är faktiskt tagning nummer 2, för att när vi gjorde den första filmen så skrattade jag jättemycket och så har jag en sån äcklig rand av läppstift på tänderna. 2 saker innan ni kommer in i garderoben. Stopp. Jag ska färga mitt hår idag, så titta inte jättenoga på mina rötter. Men, tada! Ser ni skillnaden? Den här ön var ju åt det här hållet förut. Nu är det så här. Så när ni, kom in, kom in. Så när ni kommer in i garderoben så blir ni liksom slagna i ansiktet av de här sprakande diamanterna. Så det här är min nya telefon. Det här är min nya garderob och här står jag. Och jag visste jag, first of all, happy Friday. Hoppas att ni alla får en jättefin helg. Ledsen att jag inte bloggade igår, därför att jag raderade bort korten. Men så kom de fram så jag kan blogga det imorgon. Och nu ringer telefonen, det är någon telemarketing typiskt. Men jag svarar inte. I alla fall, vilken väska köpte jag? Då vill jag önska er välkomna till den blåa sektionen. Kom hit. Så ni som sa den lilla Chanel, eller den till vänster, det är ju den här. Så nu har jag faktiskt investerat i en himla snygg blå Chanel-väska. Och inte då för att, Maria, du har ju redan en blå där. Ja, men den har jag nästan alltid. Då tänkte jag, varför då inte investera i en blå? Ska vi gå till jeansavdelningen? Kolla vad snyggt. Kanske jag säger, åh, de här jeansen ska jag ha idag. Och sen har man någon snygg vit t-shirt. Jag ska bara visa en sak innan vi går. Vänta. Vi passar på nu när Anna är här och lilla Ellie. Vill ni se min roliga t-shirt jag har köpt? Vänta. Ja, vänta, vad är det? Nu är allt omvänt. Nej, fasken. Det är lite kul, det blir lite nytt. Ja, här. Jag vill bara säga, jag vet att ni kommer att tycka jag är helt crazy. Men jag har köpt jättemånga roliga nya t-shirtar. Till exempel en sån. För jag tycker graphic tees are in. I love New York. Alive and well. The Manhattan. Ja, någonting. Queen t-shirt. Överlycklig för den, det fattar ni väl. Love first. Och så samma sån här. Och så den som ni redan har sett. Fattar ni vad kul? Så jag vill bara säga att dagens tips är köp graphic tees. De är inte så jättedyra. Och de är snygga till jeans. Svarta brallor. Ja, nästan till allting. Ner i lådan. Okej, happy Friday och vi syns igen.